cirkulerandes vid blå linjen. Där är Sandberg istället. Han har med sig Tedenby och Sjögren. Mattias Sjögren hittar Tedenby och då gör han 2-1 i Sverige. Mattias Tedenby. Ja, det hängde i luften, sa jag. Och är ett mycket, mycket fint spelat. Alla tre kedjespelarna inblandade med ett långt uppspel från backposition också. Där rullar de ju upp försvaret på ett mycket, mycket fint sätt. 17:e landskampen, andra Tre Kronor-målet för Mattias Tedenby och Sverige är tillbaka i ledning igen. Jag ser långa uppspelet, Sandberg, Sjögren fintar och sen det här avslutet är ju totalt iskallt av Tedenby. Hur han fintar, går runt målvakten, lägger in den ganska enkelt med bäcken i tomkassen.